där just nu. What? Gud, vad många checkpoints, what the fuck? Ja, vad är det här? Man... What? Vad är det för bana? Vad är det för... Vänta, va? Vi är jävla drag race. Vad var det där? Best race ever. Hallå som hans, min namn är med och välkomna till en ny video här på GTA 5 med... vem då? Kortisen! Kortisen! Tja! Kortisen! Varför kan inte jag ta boosten? Nej, det är sen början, mamma, man måste vänta lite grann. Men ja, hejsan svejsan, och jag spelar också in, så vi har med oss... Jo, ja, du, lagget! Ja, och jag känner också det just nu. Det what? Gud, vad många checkpoints, what the fuck? Ja, vad är det här? What? Vad är det för bana? Vad är det för... Vänta, va? Vi är jävla drag race. Vad var det där? Best race ever. Fucking amazing. Så, so, get a race, fly to the bomb. Vänta, kör du innan? Jag vet inte, nej det gjorde de inte. Nej det gjorde de inte, jag gillade den så kameran gjorde så där. Jag försökte snika mig i huvud för att säga bara. Men det hände inte så mycket. Okej, nu, alltså jag tror jag måste nästan spana eller någonting. Ja, för jag så, tror man okay. Nästan måste ha den där boosten. Ja, jo jag kände det var väldigt mycket till hjälp. Oh my god. Jag bara snurrar runt där nere. Okej, okay, jag är vid checkpointen nu. Jag kommer inte ramla. Var det väldigt mycket till hjälp eller? Ja, det var, du flög väldigt mycket längre. Okej, kan man styra bilen? Kontroll och skift. Upp och ner blir det, eller så här bak och fram menar jag. Oj, oj, oj. Jag är just nu på strand. Oj, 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 oj. Panik, panik. Fett nice. Hur långt fram nice. Jag är rätt långt fram. Okej. Nej, men jag har tagit några checkpoints nu. Aj, aj, aj. Tagga 11 FPS. I'm going on the big gata. The big right. Gata, no. Okej, nu lirar jag på stranden som värsta gangsen, fett nice bil och allt. Hoppar nyss ner från typ 700 mil, landar perfekt. Så landar typ på framhuvudet, men det är lugnt liksom. Jag är världens bästa... jag är världens bästa bil, så att jag kan landa på bam! Taget. Bam! Jag vann. Va? Ja, vill ni slämma alla bara? Really? Tagga DNA? Tagga boys! Det är så 3 minuter. Kommer jag hinna eller? Om vi ser vad sig. Ja, du. Du bara, det beror på hur dålig det är. Inte jag bara... Var... Som bara går man. Och hjälp vad din bil är sönder. Ja, oh, jag märkte fan det då. Nej, men lite DNF eller det är långt ifrån. Herregud. DNF. Let's roll the game. Alltså, jag är så jävla gangster. Åh, du, det här kommer bli laget. Slap a bike, heter det. Vet du hur laget den kommer bli? Åh, oh, vår dator kommer inte klara av det. Nej. Det är too much things here. Okej. Okay. Too much. Okej, okay, nu. Motorcykel. Du, direkt när jag började köra, jag bara flög upp med jävla vinder. Kvarn, jag gjorde igen. Oh my god! Jag flyger hastigt. Hade jädrar, vad jag flög. Alltså du, den här mappen, man måste typ ta det chill. Gasa. Jag bara gasar, jag bara okej, okay, jag bara gasar. Jag går för det, jag går oh för man, det. Oh man, this is... Oh, aj, jag ska komma ikapp dig nu. Hello! Varför kommer inte ikapp mig? Nej, jag är bakom dig precis. Vilken galning. Oh, ja, nej. Du, det här är fucking creepy. Ja. Gud, oh! Shit! Oh. Shit, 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 jag kommer! Ah, jag fick en rad på mig! Oh my god, jag träffade mig igen! Hur många loppar? 2 stycken gånger i rad! Ja, jag fick 2 stycken gånger i rad från början alltså. Jag har, det är 14 checkpoints. Och jag har tagit 9, du har typ tagit mer mig, du är typ finish line nu. För du har typ varvat mig nu, tror jag. Oh ja. My god! Jag tror det, för jag dog och så såg han åka framför mig liksom. Tagga varva kortisen! Oh, nej men igen! Jag kan inte åka förbi än! Alltså om du ska få den omtryng jag har så kommer du inte klara målet. Vänta, lap 2 of 2. Vänta. Jaha, det är 2 lopp, okej. Okay. Aj, aj, aj. Åh, oh, gud. Jag tror jag varvar dig faktiskt. Jag kommer aldrig kunna komma ikapp typ. Inte när jag ligger så här långt bak. Nu är lopp 2 år. Gasa. Vänta, då är jag inte så långt bak ändå. Jo, det är inte. Vänta, för det var för att jag dog nyss liksom. Åh, nej, jag får flyga. Åh, oh, damn so. Åh, kom igen, kom igen. Åh, alltså speeden man får använda då för att kunna... Vilken speed? Typ slå på bakhjulet för att få mer speed. Jag måste sätta av den här rasistiska låten. Åh, du. Tagga dig ner. Nej, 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 nej.
Ingen DNF för mig, hörru. Ingen DNF. No DNF for me! Du dog. Ja, jag bara mördade av vindkraftverket. Känns det wrecked av pigpump här? Vänta, har vi gjort några influens? Ja, det gjorde vi i den här första korta typ. Bara. Just det. Vi har sitt säga intro liksom. Om vi inte har gjort det så jag spelar in och Kortsen spelar in. Och vi har olika kanaler. Det var inte yes. Så mycket mer än så. Tre, två, ett. Klicka på V. Eller ja, jag klickar ju på trean. Jag såhär varvar ju upp till högvarv. Du såhär bara. Så liksom. Ja, och jag vill bara säga också. Ingenting. Laggar du på den här? Ja, det är väldigt mycket. Saker väldigt mycket FPS för mig faktiskt. Ja. Tur som. Alltså jag lägger upp den här videon i 30 FPS och det är liksom. Det är lugnt. Det, jag gör du det? 30. Ja, jag har. Jag brukar lägga upp 60. Det kanske inte gör spelar någon roll. Det kanske borde med 30 ändå. Alltså jag vill lägga upp 60, men jag har just nu inte inspelningsprogram jag kan använda för allt kraschar för mig. Jag bara, så jag bara, fuck it liksom. Men alltså, jag tycker du att det är värt att lägga upp 30? Och liksom, är det är ganska stor skillnad på kvaliteten här. Ja, jo. Det säger ju så här lite som 60. Om man har bra rendering så är det ju inte så stor. Nej. Jag har inte min rendering, det måste jag också skaffa. Det var såhär. Nej men min, eller jag har duglig rendering, men det, jag gillar den inte Windows riktigt. Windows Movie Maker kappa. Ja. Nej men mina settings där med såhär, typ. Du renderar inte min Movie Maker. Nej. då är du fan MLG. Då är det Jesus. Det var länge till jag hade det. Nej, jag sitter fast. Jano! Vad gör du med mig? Jag måste respawna. Yes! Så. Lyssna min tuta! Nej men du, fett. Jag fastnade! Jag måste respawna. Gjorde du också det? Ja! Det var exakt det jag fastnade. Oh my god. Ja. Okej. Okay. Jag är inte så jättelångt efter den då. Nej. Alltså, var det alla stunts? Nej men alltså, jag känner att det är... Det var bara som en jättelång bana runt den. När man talar om det så ser jag på kartan att det är en massa boost här framme. Oh my god! Detta hoppet går bara rakt upp. Vi talar om trollen, så kommer kortsen. Och jag tar alla boosts. Jag tar alla boosts. Och jag failar. Oh my god, du ska jag failar precis. Det är ingen boost. Ja. Oh, när man talar om hoppen så kommer. Alltså jag tog typ alla som var här. Det är några kvar där uppe. Och jag får dem. Jag får en slipstream också. Okej. Ja! Du, oh my god. Det här är omöjligt. Det var taskigt. Det var taskigt. Hello guys! Du, jag klarar det faktiskt. Routing. Du hoppar ur bilen, eller? Nej. Ah, okej. Okay. Jag klarar det. Jag landar mitt i vattnet, men jag körde liksom. Det är easy. Det är två lopp. Nej! RIP. Oh man. I don't want to. Feels good, right? Nej. Alltså jag ser inte ens det på kartan. Jag ser pyttelite såhär. Jag åker på hoppet nu. Okej, okay, då är du långt fram. Men jag närmar mig. Nej, jag failade. RIP. Hello. Vet du vart det är? Nej. Alltså RIP. Ser du mig? You're just flying, yes. I'm gonna do this now. You ready? Nej, om du gör det. Alltså jag är... Jo. Okej, jag hoppar ur bilen. Oh. BAM! Nej, okej, jag tänkte ändå. God. Du tog alla boosters. Ja. Och så kommer han tillbaka nu när jag spanar. Så får inte du några. Men det kan man bara simma i land. Ja. Oh. Om du inte drunknar innan du hoppar ur bilen. Jag klarar det. Just. Yes! Jag klarar också. Hello! Varsågod. I'm coming! Oh my god, finish line är där borta! Just the pace. Nej. Simma fortare, gubbe! Simma! Du klarar inte klara det. Nej! Oh man. Jag ser den värsta pacen där. Oh my god, du flyger. Alltså, flyger det. Du bara står där och flyger. Vänta, jag måste skjuta ner dig. What the fuck? Oh, du tar till du typ. Yes. What the fuck? Vad sjukt är du på? Ser du dig själv? Nej. Du står där och... Nej! Oh, jag tror jag fick den. Nej, jag blev livrädd. Oh my god. Okej. Okay. Nice. Okej, vi är nu ett race in.
Yes. Looping down the wall. Oh my god, kolla på den loopen. Kolla på den loopen. Look at it. Höger, loopen. Oh, men du. Va? Du kör typ... Varför kör du så tidigt? Hur kan du köra så tidigt? Oh, jag klarar. Nice. Okej, du bara drar ner. Hej då. Okej, jag kan inte ta boost här. Nu kan jag ta boost. Hur klarar du det där? Jag kör loopen. Jag ser ingenting. Oh my god. Seriöst. Jag klarar första försöket. Jag klarar loopen första försöket. Loops är det svåraste som kommer till första försöket. Asså nej. Vänta, du typ hoppar ner i början. Ja, men jag får ingen boost. Grek också, såhär en typ människa. Kolla nu när jag klarar det. 8 sekunder klar, I'll do this. I'll do this. Easy life, easy skills. Nej då. Nära, det var nära. Det var nära. Det var bra. Nej, den är så ja, så ska det se ut, 0 poäng. Alltså du vet att etta är ju sämre än 0, för 0 kommer ju innan etta så jag vann. Ja, just det. Det är bara du är där för att visa upp det liksom, för att ha din spread för att du ändå har försökt det sen. Jag vann. DNF står för att du nailade det. Did not finish! Oh, rip. Okej, men om ni gillar videon, lämna en tumme upp som du står där på kortet sen. Ja, så får ni gå in på hans kanal. Gärna med. ni får inte glömma att gå in, vet du det? PigPPs kanal också. Ligger i beskrivningen. Ni vet jag använder. Jag vet. Jag lägger upp när jag spelar Barbie. Och Minecraft. Och sådana där lite bra. Nej, jag spelar in GTA. Jag spelar in. Hej då! Hej då!